Hej allesammans och välkomna till ytterligare en lite mindre kalender. Det här är ASOS Face & Body som är marknadsförd till män. 12 luckor är det bara i den här. Och tanken var att Fredrik skulle vara med och öppna den här, men han ville inte. Eller han orkade inte, det gick inte, vi fick inte ihop det. Men han har lovat att vara med när jag öppnar Lykos manskalender. Så jag hoppas att vi kan få ihop våra scheman då. Det är ju ganska intensivt under den här perioden och Fredrik jobbar ju också såklart. Så, var inte ledsen att Fredrik inte är med. Jag ska få med honom någon gång under den här kalendersäsongen. Och jag tror att Lykos blir jättebra, som man älskar Lyko. Men det är alltså 12 luckor. Perfekt för de männen som inte, eller kvinnor också för den delen, men som kanske inte vill öppna 24 luckor för de använder inte tillräckligt mycket grejer. Den här finns att köpa nu. Jag kommer länka den här nere, jag kommer också länka den vanliga ASOS kvinnokalendern, eller den större 24 luckors. Den här marknadsför ju för män, så jag säger för män, men givetvis kan kvinnor också ha den. Jag länkar nummer, eller den stora också ifall att den finns i lager. Den kommer komma in i lager igen, så oroa er inte än. Om ni inte har fått tag i. Men nu börjar vi med lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett så är det någonting som, jag slänger iväg den, som luktar jättegott. Det är Bulldogs Skincare, deras original moisturizer. Den här har Fredrik haft förut och gillat jättemycket. Jag har också träffat Bulldog någon gång på typ, jag vet inte om den har varit på Daisy Beauty Expo eller någonting. Jag har inte varit på så mycket event i mina dagar, så att jag antar alltid att det är det. Fullstorlek, jättebra. Väldigt populär. Det här är en av de serierna som jag tycker verkligen har slagit hårt på marknadsföring till män. Och verkligen lyckats med det. Jag har inte testat själv, så jag kan inte svara på om den är bra eller dålig. Men Fredrik gillade den jättemycket. Jag vet att jag har köpt minst en sån här till honom utanför en kalender typ. Så han gillar den. Superspännande. Och de här grejerna kommer jag inte heller att lägga i min stora låda, utan med grejer som jag sparar från kalendern. Utan de här kommer nog Fredrik att få direkt och göra vad han vill med. Och det brukar ibland involvera och ge till sina kollegor och så. I nästa så har vi från Gillette. Sensitive Guard Pro Glide. Öppnar det väl? Ja, det är en rakhyvel. Fredrik har ju jättemycket skägg som ni ser. Det är en rakhyvel med ett extra blad så här. Men gud! Perfekt även för kvinnor på andra delar utav kroppen än skägget. Ja, du kanske behöver raka skägget också. Men det är alltså en rakhyvel. En fullstorlek rakhyvel med ett extra blad. Det var fan imponerande. Det är fan dyrt att köpa. Spännande sak att ha med i en kalender då. Det var två. Låt oss gå in vidare till nummer tre. I lucka nummer tre så har vi Elemis Pro Collagen Marine Cream for Men. Och jag har återigen inte testat den här, men Pro Collagen-serien är jättetrevlig. Och jag tror inte att det är så stor skillnad på dem faktiskt, om jag ska vara ärlig. Mer än att det är annan färg på förpackningen och det står for men. Möjligtvis också doften. Ja, den är plomberad så jag vet inte. Alla som säger typ så här, men gud, det är ingen skillnad på kvinnor och män. Det är inte det typ. Ni kan använda för båda könen, inga konstigheter. Den stora grejen dock med marknadsföring för produkter för män, det är att det ofta står för män och så, för att män har en tendens, alltså köpbeteendet är så att de hellre köper någonting som står för män, inte typ så här cleanser, de bara vadå cleanser, utan då cleanser för män, de bara ah, rengöring. Så det är ganska, men så, men det är väl ingen nytt att män är korkade, eller? Förlåt, männen. Nej, jag är inte ledsen. Men Elemis, supertrevlig, bra storlek. Vi fortsätter innan jag trackar mer skit på män, sorry. I nästa så har vi Beard Oil. Den här kommer Fredrik älska då, för han har ju då skägg. Det här är Val, eller Val Refresh Invigorate Your Beard. Åh, den här luktar jättegott. Den här kommer Fredrik tycka jättemycket om. Han kommer bli jätteglad. Och det gör mig glad. Kul med Beard Oilen. Kom ihåg också att Beard Oil går utmärkt på huden, det är dit ner den ska. Har du skägg, se till att få in den i botten. Har du inte skägg och använder till exempel rakgrejen dagen efter när du liksom har rakat dig, kör det och alla andra dagar också. Bara inte precis vid rakning, för då kan du få lite inbodar och så. För att det är en jättefin återfuktning och mjukgöring, framförallt på området där du har mycket skägg. Så använd dem ändå. Mycket bra grej att säga om det är någon som är såhär, nej men jag behöver inte köpa beardgrejen för att han har ändå inte skägg. Perfekt ändå, superviktigt ändå. Lucka nummer 5 har vi en liten Egyptian Magic. Det här är en sån här riktig allt-i-allo-kräm du kan ha på torra nagelband, torra fnasor, när du har varit ute, jag vet inte, skogen har blivit torr, du behöver en barriärkräm etc. Det är som en väldigt, väldigt fet
läppbalsam konsistens typ. All purpose. That's what it is. Här dundrar vi på, vad ska jag säga om sakerna? Jag har inte så mycket att säga om sakerna. Jag har ju jättemycket att säga om sakerna, jag håller ju inte käften. I nästa så har vi, en peel off mask. Pore cleansing ifrån Revolution. Det här är alltså en fullstorlek, också jättebra. Det är bra storlekar och bra variation hittills. Var lite försiktig med såna här typer av mask. För det kan slita på huden ganska mycket. Men det är i alla fall för porerna och orenheter. Och jag vet att det är väldigt, väldigt populärt. Och om jag säger att jag inte tror på det, så kommer någon annan bli sur för att de gör det. Så använd en sån här typ av mask med lite försiktighet, så att det inte gör mikroskador på er hud. Men jättekul med den fullstorlek. Jag har en väldigt, väldigt platt kartong, nummer 7. Ah, sheet mask såklart, det hade jag kunnat räkna ut. Ifrån Barber Pro, som är ett award winning British brand, står det här. Vilket award! Så har vi fått en brightening face mask. Den är vegan, energizing, anti-aging, hydrating, turmeric extract och rik på antioxidanter. Made in Korea. Distributed for something something Dublin. Exciting! Multitasking superfood. Den ska jag tvinga på min fästman denna afton. När jag ska ta en annan sheet mask. Skoj! 8, eller? Var det här 7? Ja, 8. I lucka nummer 8, en av mina absoluta favoritprodukter, otippat! Det här är en fullstorlek från The Ordinary och vi har fått den här i någon annan kalender, jag minns inte vilken. Det här är 100% plant derived squalane. Och för er som inte vet vad squalane är, så är det en väldigt mjukgörande och väldigt fet produkt som låser in fukt jättebra i huden, otroligt mjukgörande. Perfekt innan dagkräm, i dagkrämen, efter dagkrämen, i skägget, mellan skägget. Överallt, superbra. Jag har också kompisar, jag har inte ens testat det själv och jag vet inte om man ska godkänna det så, men jag har kompisar som lägger det här på fiffidelarna där man kan ha saker. Alltså man ska ju inte ha någonstans i närheten utan slemhinnorna och så. Men det finns ju delar runt fiffi, ljumskar etc. som man typ rakar och så. Jag har hört att det är ganska många som använder squalane där nere för att hålla bort rodnad och så. Kan inte svara på om det funkar, jag har bara hört det flera gånger från flera olika källor. Så jag vet inte om det är nice, men det är i alla fall verkligen en återfuktning som, och mjukgöring för den yttre delen av huden. Which is nice, och det är också den delen man skadar när man rakar sig. Så, that's nice. Men jo, har vi. I lucka nummer 9 så är det någonting tungt igen. Det här är från Cetaphil, deras Gentle Skin Cleanser. Den här kommer Fredrik också gilla. Det här är en väldigt såhär snäll, mild, basic AF rengöring. Den gör det den ska, den passar torr hud, den passar oljig hud, den passar alla. Luktar ingenting, eller den luktar ju så här tvål som inte är tillsatt någon doft till. Otroligt basic, väldigt smidig med pumpen. Fredrik har haft en sån här tidigare, det är ett tag sedan i och för sig, för han brukar använda mina grejer mest. Och ha i duschen och så. You will like that as well. Och jag tror att det här är en väldigt bra produkt. Man kan använda den faktiskt, det här är en av få produkter som jag faktiskt håller med om. Att man kan använda både på kroppen och ansiktet. Jättebra för riktig latmask eller någon som har en väldigt liten rutin, som min kära fästman. Superrolig kalender hittills hörni. Ja, skulle kunna tänka mig den här själv, om jag ska vara ärlig. Rucka nummer 10, där har vi en. Från American Crew, Boost Powder. Det är ett anti-gravity volume powder with matte finish. Kommer det här nu att spruta överallt? Det är som en liten sifter. Jag tänker att det säkert är lite likt sådana här som jag använder. Typ textureringspuder för att få upp lite volym och sånt i kalufsen. Om ni har träffat min fästman eller sett honom någon gång, så har han inte så jättemycket kalufs att rufsa till. Med andra ord, han är skallig här. Så jag tror inte att han skulle älska den. Men jag är övertygad om att någon av hans kära kollegor skulle gilla den. Lucka nummer 11. I lucka nummer 11 så har vi en texture cream. Cream texture. Luktar så gott. My god, det här är nog egentligen tänkt till firm hold natural finish. Jag tror att det här är till för håret på huvudet. How to use, work sparingly through dry or towel dry hair for a natural redefined finish with a touch of polish. Men jag är ganska säker, för det har väldigt mycket skägg. Och det är väldigt så här bågstyrigt, det gör lite som det vill. Så jag tror att han brukar använda den här typen av produkt i sitt skägg. Så jag får kika med honom, men den luktar helt fantastiskt gott. Kul med lite stylingprodukter, lite hudvård, lite all möjligt. Sen har vi i den sista luckan, lucka nummer 12. Så är det från Lab Series Skincare for Men. En multi-action face wash.
Och vad är då, det är också en exfoliering. Det är en rengöring som också har lite exfoliering i sig. Se till att Cara inte använder den här varje dag, även om det står det. Det står multi-action ansiktsrengöring. För att alltså det kommer slita lite på huden att använda en exfoliering varje dag. Men vilken nice kalender. Den här kommer Fredrik tycka jättemycket om. Det är som sagt de här två hårprodukterna som han kanske inte kommer älska. Men jag är helt övertygad om att han kommer använda alla de andra grejerna, vilket känns jättekul. Jag tycker att det är en lagom blandning av, alltså det är lite, det är ganska mycket hudvård, det är lite skäggvård, det är en sheetmask, det är en allt-i-allo-kräm, det är en beard oil, det är, ja, jag tycker att det är jättebra adventskalender för typ 500 spänn också. Otroligt, jag tror inte ens att det var 500 spänn, var det 500? Vi säger att det var 500, länken är här nere. Superbra kalender för män, givetvis. Det finns givetvis icke-binära och så som skulle älska den här, kvinnor också för den delen. Men eftersom den är marknadsförd till män så säger jag män. Men jag tror att det är jättemånga som skulle tycka att den här var rolig. Så perfekt till pappa, brorsan, din älskling där hemma, kusinen, bästa kompisen. Jag tror jättemånga skulle tycka om den här. Så passa på, de sålde slut förra året ganska tidigt. Jag tror inte att den är i närheten utav slutsåld när den här videon går upp. Men de sålde slut ganska fort förra året. Så är ni sugna på den här, vänta inte för länge. För att de kommer att sälja slut, 100%. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att kika på mina andra adventskalendervideor. Jag tävlar ju ut massor av kalendrar i år också. Sephora, Body Shops egna alla tre. Rituals, vad tävlar jag ut mer, Look Fantastic, massor. Så kika på de videorna. Ta chansen att vinna din egen roliga kalender i år och sen så syns vi i min nästa video. Hejdå!